Ja men tjena! Där är ni ju. Ja, nu håller Berta på att värma upp sig igen för det har varit kallt nu på sistone. Och vi ska ut på årets sista husbilshelg. Shit vad det här året har gått fort. Så nu gäller det bara att ladda på med allt gott. För denna helgen så vi ska upp till Älmhult och ta lite revansch på den här gången vi träffar Micke och Nilla. Våra husbilsresor. Bastun då, som vi gärna ville testa, var ju stängd. Men det har vi sett till och bokat denna gången. Varit lite mer förutseende. Nu vet vi vad som finns. Så det ska vi göra. Sen ska vi även åka och hälsa på farsan och lite goda vänner på Husargården. En gammal härlig favorit. Det är ju rätt så lokalt här faktiskt. Vi har varit där 3-4 gånger under årens lopp. Men det är ett riktigt mysigt ställe och de har ett litet event i helgen. Det vill vi ju inte missa. Det har ju även hänt en annan kul grej sen vi sågs sist. Vi har bokat en resa och har ni följt oss så vet ni var den bär av. Vi är väldigt nervösa och det är en liten skräckblandad förtjusning som vi kommer att ta oss an Island nästa år. Så det blir ingen sol och värme på gott och ont. Island är verkligen en grej som står på våran bucket list. Jag har varit på Island tidigare, Anneli har inte varit där. Min resa på Island var för cirka 12-13 år sedan. Och jag blev helt tagen av naturen och allting som den ön har erbjuda. Jag hann tyvärr inte se så mycket för jag bara var där i 4 dagar. Men vi bilade omkring överallt där vi kunde ta oss fram med vår lilla 2-hjulsdrivna hyrbil. Vi fick inte köra överallt dock. Det får vi lov att göra med den här bilen. Nästan överallt. Och lite utefter ifrån vad hon kan mäkta med den här kära husbilen. Så vår start på nästa år, alltså om några dagar, så när 2026 kommer, då kommer det ju bli fokus på att rusta Berta till en nivå där vi kan känna oss trygga och att hon kan ta sig fram på ett säkert sätt. Att vi skyddar henne under till med hasplåtar både för bränsletank och för motor, växellåda och även för diffen bak till. Där kommer även att kontaktas någon smed som vi kan göra en hasplåt för överhänget. Där finns ju tyvärr inget färdigstansad hasplåt till just en Detlefs Globus. Så det ska vi se till att göra. Vi ska även försöka få tag i mindre fälgar och större däck. Vi behåller själva utrymmet på som vi har idag. Men att vi kan då med hjälp av en högre profil så kan vi sänka lufttrycket. Precis som ni såg i den här offroad-filmen som vi släppte för någon vecka sedan. Med hjälp av ett lägre lufttryck så kommer vi att ta oss fram mycket mer komfortabelt och bättre. Vad vi har förstått och vad vi testar i de här Jeep Cherokee-bilarna på offroad-skolan. Det blir en helt annan körupplevelse när man kör på stock och sten med ett lägre lufttryck. Men nu ska vi ta och packa och bädda Berta för att nu är det husbilshelg! Ja, det märks ju nu på vintern att det finns en hel del utmaningar med bara som en sån enkel sak som att fylla vattnet. De här gardenutkasten som vi har på huset, de är ju bonnafrösna nu för att det har varit riktigt kallt. Tur man har en liten sån här expanderbar Gardena-slang som låg i garaget på husbilen. Better safe than sorry. Det är bra att vara förberedd om man vill ha vatten. Och det vill vi ju. Ja, och det är inte bara det med Gardena-slangar som man tänker på liksom på vintern att det fryser, att det är bra att ha en som är upptinad. Även en sak värt att känna till i vårt vattenfilter så innehåller ju det vatten. Antingen så tar vi det med in när det är kallt ute, minusgrader, eller så låter vi det sitta kvar i bilen, men då behöver vi ha lite värme på i bilen såklart. Ja, och de få tillfällen när vi inte har värme på i bilen så har vi har jag installerat en liten luftnippel här. Ska vi se om ni ser den. Där. Och då använder jag en kompressor, öppnar kranarna och blåser ut vattnet som står i vårt vattensystem. Det är lite fiffigt faktiskt, för då blir det ju inte någon frostrisk
Att blanda går sönder eller slangar och kopplingar och allt sånt här. Det blir suveränt i alla fall. Lite MacGyver-tips. Finns säkert jättemånga andra bra sätt att få ut vatten i sina rör. Men detta funkar för oss. Ja, det är alltid lite gött att ha lite ved hemma. Nu är det ju köpeved från Byggmax. Den älskar vi ju. Hade ju varit smidigt att ha haft ett litet vedförråd om man köpte hem en pall eller någonting. Men hur många säckar om året gör man av med? Kanske några stycken ändå. Det här stället är ett av våra favoriter. Vi var här för, ja vad är det? Drygt ett år sedan med Micke och Nilla. Men vad fan är detta för någonting? Älskling, det här låg i garaget på vänstersidan. Du hittade det ja. Vad har du nu köpt? Ta in den så ska jag visa dig. Jaha, upp till bevis nu då. Vad är det du har gått och shoppat här? Du vet ju att jag har pratat om de här tallrikarna som vi har. Fast de är jättefina de vi har. Fast det finns nu några som är ännu finare. Alltså du är hopplös. Men vet du vad? Jag har faktiskt en liten överraskning. Alltså, det är inget fel på våra tallrikar. Jag vet det. De är jättefina. Det är bara att jag blev lite kär. Da-da-da-da-da! Ja, de ser ju väldigt fina ut. Visst är de fina? Är det plast? Det är plast, ja. Ser ut som keramik alltså. Visst är det. Och det var lite det jag for efter. De andra ser mer plast ut. De här är ju så jäkla fina. Ja, det var gulligt där med den vita kanten. Visst är de. Och så grå som vi gillar. Passar vår färgskala här inne i bilen. Och 2 varje. Men då är det så att då ska vi byta ut det vi har mot dessa. Vi ska inte addera på för vi har inte oändligt med... Men vi har inte plats för alltihopa. Nej, så, ja, tack gode gud för det. vi ska byta ut de här. Ja. Visst är de fina? Wow. Ja, det var de faktiskt. Det kan jag inte säga något annat. Vilken lyx att ha det här. De är ju liksom lika fina som våra hemmaprylar ju. Jag skulle vilja säga att de är finare än våra hemmaprylar faktiskt. Här kommer överraskningen, älskling. Här är det några glas eller? Det ser ut som det på lådan i alla fall. Oj! Stallglas. Ja, men lägg av! Alltså Sylvie gör med egen text om man vill ha. Alltså jäkla gulligt. Our third home. Och jag har tagit med mig lite bubbel till ikväll som jag tänkte vi skulle inviga med. Ja, men vad mysigt. Chin chin. Allt annat är plast. Ja, jag vet. Glas. Men ja, jag tyckte just att de här var lite härliga med glas. Ja, verkligen. Verkligen. Finaste husbilsglasen vi någonsin kommer att ha, tror jag. Men det är ju bra. Alltså visst, glas i alla... Men alltså det är krossbart. Det är det ju. Så att de här får vi vara lite mer försiktiga med. Jajamän. Men det är ju en magnet i botten. Så att de sätter vi på en sån här magnethållare så som vi har till de andra i våra skåp. Där sitter ju såna här små skenor. Så det är liksom, allting har ju en magnet i botten. De sitter där de sitter. Och vi har ju beprövat det här under det här halva årets äventyr vi har haft med Berta. Vi har varit ute på utmanande vägar. Och de har inte rört sig en millimeter. Det är fantastiskt. Det är alltså bara slippa det här oljudet. Det är så värt det. Och att det sitter på plats. Här inne finns potential ju. Där har vi ju mycket space fortfarande. Vi har ju tagit ut ett hyllplan där bland annat. Har ju våra shotglas upp i taket
till limoncellon. Så att nej, men då har vi lite att pyssla med då. Och vet du vad? Nej. Vi hade ju en rabattkod här för ett halvår sedan och den gäller fortfarande. Just det, fanns inget slutdatum på den så den fortsätter. In och shoppa. Det var väl på 15% eller någonting. 15% från första kronan. Ja, och det är bra. Silvi har ju olika rabattstegar och ju mer rabatt desto mer man handlar. Visst, det är lite dyrare saker men vi tycker kvaliteten är så brutalt bra. Ja, verkligen. Vi är supernöjda. Och som sagt, om man nu tittar då, jämför. Jag skulle vilja ha in en liten ljuslist här bakom älskling som när man öppnar så att det tänds upp. Det hade varit lite nice. Jag gjorde ett tappert försök med såna här ljuspuckar men det blev sådär. De vill inte vara med. De håller inte måttet riktigt. Nej, men om man tittar, jag känner bara när man sitter ute och äter, det är inget fel på de här. Absolut inget fel på de här. Jag tycker de är jättebra. Jättefina. Men det här är ju lite mer rejält och men känns liksom... Ja, men alltså det känns ju som en porslinstallrik eller en keramiktallrik. Men det gör ju det. Ser jäkligt tjusig ut. Ja, så jag får väl krypa ett kors där då. Bra gjort älskling. Tack hjärtat. Hopplöskvinna.se. Ja, nu är det den 26 december och allt julstök har lagt sig. Men vi får hoppas att ni har haft en riktigt fin, bra jul och fått en massa goda paket och massa kärlek från släkt och vänner. Det är inte min favorithögtid precis, men det är en underbar högtid och få alla barnen hem eller få träffa hela familjen. För som sagt, vi är utspridda över allt från Stockholm till Göteborg och Lilla Eslöv. Och Ludvigsborg såklart, där vi kommer ifrån. Ja, det är mysigt att ha dem hemma. Det är det faktiskt. Det är en jättehärlig, mysig tid på året. Men nu när ni ser detta så får vi passa på att önska er gott nytt och god fortsättning och hela den här muddivippen. Men nu väntar vi lite vänner som ska komma hit. Vi ska laga lite lunch. Och sen så ikväll så blir det bara bastu. Och kanske ett dopp i det blå. 100%. Fick vi användning av emballaget också från Silvi-lådan. Ja, och nu kommer våra underbara vänner Maja och Alex. Vi lever bara livet. In och följ. Jag har fått nya däck och fälgar. Ja. Ja, nu börjar mörkret att lägga sig. Vi har faktiskt varit ute på en härlig promenad. Det var gött att få lite syre i blodet. Nu är det dags att byta stass. För nu ska vi ner och gå på bastu. Och bad. Ja, och det var ju Sunny och Jimmy från Rolling Vacay som anslöt. Ja, då var det dags att masa sig till bastun. Ja. Varmt i bastun, kallt i plurret. Andra sidan, är ni klara? Ja, fattas bara. Nice.
Ja. Oj, Ja, det var bra gjort. Det går uppvärmt här nu från dig. Exakt. Bara kärlek. Alltså du är galen. Gud vad kallt det var denna gången. Är det så? Ja, det var kallt. Men det var länge. Ja, Alltså det det är är fan kallt. strångt. Champion. Kan vi gå in nu? In i fas 3. Vilken jäkla grej. Vilken schysst jäkla bastu. Och det är kallt i vattnet. Vi gissar att det kanske är en 3 grader eller någonting. Max. Nej, nu är det att duscha och ge sig tillbaka till husbilen. Man blir ju lite skruvad i huvudet av den höga tempen och sen ner i vattnet såklart, men så värt det. Så skönt. Och så fint de har pyntat här. Massa ljusslingor och grejer. Matlagning i mörkret. Ser inte riktigt vad man håller på med. Det tror man har sådana små lampor som man är förvisso ett ljushuvud, men det hjälper inte här. This morning how so clear a light as any. Ja, då är det dags att säga hej då för denna dagen till våra kära vänner. Vi ska ju dra vidare ner till Sjöbo och Husargården. Arrivederci. Ja, då är vi sist på plats. Nej, men det är svårt att slita sig från en sån här vacker camping. Men nu är det dags att packa ihop sitt shit och dra vidare. Och för er som inte har varit här innan så kan vi verkligen rekommendera den här platsen. Den är jättemysig. Det känns inte som en traditionell campingplats, speciellt inte på de platserna där vi står. Det är lite så ute längs en sjö typ camping, inte first camp camping. Och här finns ju också ett gäng platser. Och där borta är ju bastutunnan ute på bryggan där vi var igår kväll. Jättetrevlig plats. Man kanske skulle kunna testa att besöka den på sommaren när det är lite varmare. Men vi har ju fått lite semi-sol på himlen och det är inte illa den 27 december. Det får man vara nöjd över. Och här på somrarna så kan man ju få frukostbuffé och grejer i receptionen och servicehuset. Jäkla mysigt. Och stugor också. Sanny och Jimmy hyrde en stuga som ligger där på andra sidan campingen. Jättemysiga små stugor. Dusch och sovrum och vardagsrum och tv och kyl och alltihopa. Allt man behöver. Ja, men det här går inte av för hackor. Alltså det är så nice. Vi är ihoppackade och klara, redo för avfärd. Ett annat tips om ni är i Älmhult av olika anledningar så passa på att tanka om tanken är tom. Det gjorde vi. Många gånger har jag kört förbi Älmhult i jobbet och bara reagerat över priserna på den här lilla OKQ8-macken som ligger precis utanför vid järnvägen. 14,34 kostar dieseln där.
Körde man sen vidare en mil som på närmsta Circle K så låg den på 15,97. Det är en rätt stor prisskillnad faktiskt. Så att det kan vara värt att besöka Älmhult bara för den anledningen. Men bara ett tips. Nu solen tittar fram och det är så jäkla skönt. Förutom lite fukta på vägen så känns det ju nästan som en riktigt härlig vårdag faktiskt. Så att ja, vi njuter. En god skara människor återigen är underbart det här livet. Älskar. Det är lite taburas ifrån julmiddagen. Lite potatis och schnitzel. Vegetariskt också. Every chord I strike cries your name. Won't you come back home again? Stars fell out, the moon turned gray. The wind keeps whispering your name my way. I counted the hours, I folded the time, but nothing brings you back to mine. Ja, nu är galéet igång. Vinterbaren här på Husargården. Det är så jäkla mysigt. Och precis som det låter, det är lite festligheter och det är drinkar och det är svingarnas bärs och är det ena med det tredje. Mys. Nu är det dags för bespisning. Drifting faster than we should. Golden hour paints a dream like you. Even dreams start fading too. Vilket jäkla röj alltså. Vilken kväll. Magi. Husband och god mat och det är ju fullträff där. Vi visste inte att Husargården kunde vara så här festlig. Nej, verkligen inte. Men här verkar också vara lite party. I am leaving, tell me what to do. I can feel us slipping away. Treading water, yeah, what's the use? I just say playing these games. Love drifts often. God morgon. Ytterligare en sån vacker dag. Blå himmel. Det är till och med is på vattnet här på dammen. Jäklar, det har varit kallt i natt. Ja, det har varit kallt men det har varit varmt inne i husbilen. Vad var det jag tittade på? 26 grader. Älskart. Det var en fantastiskt trevlig dag och kväll och eftermiddag igår. Vilket jäkla röj det blev. Trubadur och god mat och goda drinkar. Och, vi hade kul. Vi hade jättekul. Det var mycket bättre än jag hade förväntat mig. Jag hade ingen aning om vad som skulle ske här igår. Men det blev vi varse. Husbilsfolk. Aces. Finns andra bra folk också. Sicka underbara människor vi har i vår krets. Jag tycker det är så kul att vi har skoj ihop. Det är det viktigaste.
Tusen tack för att ni har kollat på den här helgfilmen som blir den sista helgfilmen för i år faktiskt. För nu är vi den 28 december. Det är bara några dagar kvar innan årsskiftet. Men stötta gärna vår kanal genom att kommentera, gilla, prenumerera. Hypa gärna filmerna för det är en ny funktion. Det hittar ni nere i den här lilla menyn under själva bildrutan. Gör gärna det. Det uppskattar vi jättemycket. Tusen tack och ha det bäst så ses vi nästa gång.